Välkommen min älskliga till en ny vlogg. Idag är det fredagen den 31 januari. Klockan är så mycket som 10:11. Jag sov rätt länge. Klockan ringde 9. Var dödstrött, för när jag sover bra så blir jag ännu mer trött än när jag sover dåligt. Jag vet inte hur det funkar, men så funkar jag. Så jag ställer om klockan till typ 10. Har lagat sängen till nu och nu ska jag borsta mina tänder. Sen tänkte jag att jag ska gå och upptäcka mitt nya gym. Eller testa det, för jag gymmar ju på Puls och träning heter det. Och hade mitt tidigare gym då i Malmö precis bredvid mig. Och det här ligger inte alls långt bort från mig heller. Så att jag ska gå dit och försöka köra lite ben och rumppass. Sen så är det så kul för att idag ska jag till Uppsala. Min kära vän Josefin Ulysson som ni fick följa med eller följa i Maldiverna. Ni följde säkert henne redan på YouTube, Instagram och överallt. Hon fyllde år för inte så jättelänge sedan. Så jag och några av hennes vänner har fixat en överraskningsfest. Hon tror att hon ska ut och äta ikväll med en kompis. Nej. Vi alla kommer vara där och överraska henne ikväll. Så jag ska till Uppsala vid 4-tiden. Och klockan är som sagt nu 11. Så jag ska hinna träna. Jag ska hinna hämta paket. Jag ska hinna äta lunch. Jag ska hinna packa upp lite. Jag ska hinna ta en dusch. Tvätta håret. Gärna. Börja sminka. Fixa mig här hemma också. Så det är en hel del saker som måste bli fixade innan jag går till Uppsala. Men jag tänkte vlogga hela kvällen och vlogga hennes överraskning när hon blir, när hon får se oss alla. För jag tror att hon jättegärna skulle vilja ha det på film. Så Josefin, när du kollar på den här videon, I love you. Och jag är så jävla tacksam över att jag har dig i mitt liv. Och att ja, vi fick en oväntad vänskap kan man så säga. Så vi, när vi åkte till Maldiverna så var vi bekanta. Jag skulle inte säga att vi var vänner för att vi kände inte varandra. Och jävla tur att vi klickade, för att bo med någon i 2 veckor som man inte hade klickat med, det hade ju varit ett helvete. Men vi klickade så bra och vi ska till Sri Lanka snart tillsammans också en vecka. Och jag är jättetacksam över att du är min vän och att jag får vara med dig i ditt liv. Nu börjar jag bli lite blödig så jag ska borsta mina tänder, så switchar jag om till gymkläder och drar mot puls och träning. Jag är ombytt och redo, så nu sticker vi till gymmet. Jag är hemma, klockan är 10:01. Jag gick inom Coop och handlade lite. Så tänkte jag göra en liten snabb mathal. Friggs chiafrö och havssalt. Lite mer Friggs chiafrö och havssalt. Och ännu ett paket chiafrö och havssalt. Om du inte fattar det, jag tycker väldigt mycket om dessa. Bärnpasta fusilli, Felix ketchup, crunchy jordnötssmör, russin, dadlar med lakritssmak, havregryn. Och sen tyvärr så har de bara små packat dessa, vilket jag tycker är extremt irriterande. Så jag får hitta en annan affär för just detta. Men jag köpte kornbitar och kornfärs nu, så detta här är bara 300 gram. Det är ingenting. Sen hämtade jag även ut ett paket från Talanda. Naturligt gott sedan 1910. Och om jag kommer ihåg rätt så är detta här snacks. Åh, kolla. Det var jävla kul. Jag skulle köpa nötter, men gjorde inte det. Alltså kolla, det är så mycket nötter. Nej, men jag vill göra vad. Oh my god, jag är så lycklig. Jag tänkte så här, mitt tåg går 4:20, klockan är just nu 2. Och jag kommer vara i Uppsala vid 5:30 och vi ska vara på överraskningsstället middagen klockan 7. Och jag hinner inte göra allting där, så jag tänker att jag ska fixa mitt smink i nu innan jag åker. Så fixar jag outfit och hår på plats. Och vi ska träffas hemma hos en av Josefins bästa vänner som heter Julia. Och där ska vi fixa oss tillsammans. Så jag tänker att jag börjar redan nu. För jag ska också hinna äta lunch. Och jag ska åka om 2 timmar och 27 minuter. Exakt. Så nu får ni en liten härlig timelapse på när jag gör mitt smink. Jag är nu i princip klar med mitt smink. Jag ska prova på ett par fransar också, men jag tänker att jag gör det hemma hos Julia så att inte mina ögon börjar rinna på vägen dit. Och sen ska även läppar fixas, hår fixas och outfit fixas. Men vi har ungefär en timme på oss att göra det, så jag hoppas att jag hinner. Nu hade jag tänkt att slänga in mig lite ärtsoppa lite snabbt, för jag måste åka om
exakt en timme. Så jag tycker att vi ses i Uppsala nästa gång. Jag är framme, Julia. Och alltså, vi ska vara på restaurang eller baren om en timme. Så nu är det stress fix. Så vi hörs om en stund. Ja, nu är vi på väg. Vi är sena, hon är 10 över. Vi skulle vara där 10 över. Men vi är på väg, Jussan. Vi försöker att uppehålla dig så gott det går. Har hon skrivit någonting? Ja, hon bara ändrade, så hon kommer senare. Ja, oh, perfekt. Jag vill ha en reaction-video på hennes reaktion. Oj, oj, oj. Jag vill ha såna här reaction-video. Den släcks. Skål! Skål! Ja, då får vi skåla. Happy New Year! Happy New Year! Come on! Allt är redo. Jag bara irrådde oss på bargången. För det var enda gången jag fick festa med dig. Sen måste jag säga mer. Något bra om dig själv. Något bra om dig. Oh, oj. Det blir svårt. Någonting om sig själv. Det behöver inte vara bra. Jag gillar att jag ska åka killar. Vad gillar vad givet. Det är så bra del. Mitt bästa minne med Jossan. Det var när jag stod och fångade Jossans spie med mina händer i Emilsson hockeyklassiker. Vilken kväll vi hade alltså. Shit, vad jag är bakis. Ja, men jag har lagt ansiktsmask i nattiden. Great. Perfekt. Ja, jag vloggade inte jättemycket igår för att vi hade så jävla kul. Ja, det var så jävla kul alltså. Wow. Men jag hoppas att ni tyckte om den här vloggen. Glöm inte att ge en stor tumme upp och prenumerera på kanalen. Så ses vi snart igen. Hejdå. Hejdå. Oj. Jag bara, vad händer nu?